Hallå i rutan, jag är tillbaks igen. Oj, hoppsan. Oj, nej. Så, den här gången så är även Jack med, som ni ser. Eller hur Jack? Jag tänker att vi ska köra en liten recap på vad som hände i mars. Jag brukar ha ett format här där jag berättar först vad jag har gjort, sen vad jag har insett och sen vad jag är tacksam för. Den här månaden blev liksom bättre än vad jag någonsin hade kunnat förvänta mig. Det har hänt en hel del. Igen, som det ju alltid gör i mitt liv. Nu kör vi bara. Första mars så träffade jag en helt ny tjejkompis. Första gången jag träffar den här människan så sitter vi på ett fik och bokar en sista minuten-resa till Spanien. Hon är så skön och jag är så tacksam för att den här själen har kommit in i mitt liv. Så vi bokar den här resan, jag åker hem. Och när jag kommer hem så börjar jag liksom så här, jag ska kolla passet. Så jag kollar mitt pass och då kommer det att löpa ut dagen efter jag har min returresa. Och jag hade en liten tanke om att jag eventuellt skulle kunna stanna i Frankrike, eller Spanien. För att sedan kanske kunna åka vidare till Frankrike. Så att den följande måndagen, alltså nästa dag, så åkte jag första tiden som var typ så här 8:00 på morgonen och förnyade mitt pass. Och det brukar ju ta en vecka för att få sitt pass. Men det kom på fredagen och jag skulle åka på lördagen. Det var ju positivt för att sen hade jag en helt fantastisk vecka i Spanien med min tjejkompis. Det var verkligen bara en uppladdningsresa och typ en resa där jag kunde så här bara fylla på med energi och vattna min egen blomma liksom. Jag har haft så roligt och vi har skrattat så mycket och vi har ätit gott och bara varit. Sen åkte jag upp till Frankrike och spenderade, vad blir det? Hela mars där. Så jag har drejat med Enzos mamma, vilket är så mysigt. Och sen har jag varit och besökt en helt otrolig olivoljeodling. Ja, ni fattar. Jag har hängt med mina tjejkompisar i Frankrike. Jag har köpt nya byxor, silkesbyxor på en jättefin liten vintagebutik med Kiana och Thea. Vad mer? Ja, jag gjorde mitt första jobb tillsammans med Enzo där jag assisterade som fotograf på ett filmjobb han hade. En kvinna som är parfymskapare och har jobbat för jättestora varumärken i Paris. Jag fick träffa henne och prata med henne och det var bara helt otroligt. Så att vi var där med en av hennes klienter som behövde content. Så Enzo filmade och jag fotograferade. Och jag har träffat väldigt mycket fina människor. Så var jag och besökte en biodlare i Provence. I Chateau Renard och fick med mig lite honung hem. Lavendelhonung för att vara specifik. Och sen så blev det en roadtrip genom Europa. Så det blev från där en som bor i Provence och sen ner till Nice. Sen upp för Italien, Milano, Como. Sen skulle vi köra genom Schweiz. Och där fick vi lite problem. Men vi löste det och vi kom ju hem för att jag sitter här hemma. Det var bara en så sjuk upplevelse att köra genom Europa. Och att lösa sådana utmaningar som vi ändå fick. Det blev snöväder och en tunnel som du behövde åka igenom var stängd. Så att vi fick liksom tänka om lite. Så det var en jätterolig utmaning att lösa tillsammans med en. Så jag hade nog inte velat göra det med någon annan än honom för att han är så lugn. Och jag med faktiskt. Så att det har jag gjort. Det gjorde jag i mars. Allt det där. Vilket var rätt mycket. Och sen kom jag hem och var bara så glad över att vara hemma. Det jag har insett är att allt löser sig. Jag har skrivit här, man måste våga chansa, släppa, satsa för att komma framåt i livet. Och det är väl inte egentligen någon ny insikt. Det är som min morfar säger, det ordnar sig. Fast han säger, det ordnar sig. Och det gör det verkligen. Nu känner jag verkligen att så här, bara släpp. Bara släpp taget. Bara släpp taget. Relationer, folk, människor, jobb. Bara släpp. Det löser sig. Sen har jag också insett
Jag har skrivit så här: välj ett positivt perspektiv. När det sker saker i livet, när det kommer upp en situation, vi säger att det här är situationen, den ligger här i mina händer, så kan man titta på det från den här vinkeln, eller så kan man titta på den från den här vinkeln, eller den här, eller den här. Liksom, det finns massa vinklar, det finns massa olika perspektiv, och varför måste man välja det perspektivet som är negativt? Man kan ju välja, för flera saker kan ju vara sant samtidigt. Och det är viktigt att vara medveten om det. Om du väljer att liksom utgå ifrån ett positivt perspektiv så blir det lite lättare. Och det är verkligen att liksom leva mindfully, har jag insett. Och det har hjälpt mig väldigt mycket den här månaden. Och jag hörde det här i en podd. Det är med Gillian Turecki som hade en gäst på sin podd. Jag minns inte vad hon heter, men den var väldigt, väldigt bra. De hade några väldigt roliga exempel i den här podden. Som att man till exempel säger att hästar äter inte kött. Det är så här, ja, generellt så äter de ju inte kött. Men de kan äta kött. Eller om de är väldigt hungriga. Eller får de i sig någonting i sitt hö till exempel, så äter de kött. Så att det beror på hur man ser det. Det finns inte bara en absolut sanning, utan det finns liksom bättre än en sanning. Eller det finns mer än... Jag kan inte riktigt förklara det på rätt sätt, men jag vet inte om ni fattar vad jag menar. Men ja, i alla fall. Hela det konceptet var jag bara, wow. Så att jag har verkligen tagit med mig det. Jag rekommenderar den här podden i alla fall. Och sen en grej till som jag har insett, att det är väldigt viktigt att ha tjejkompisar. Jag har ju rört på mig ganska mycket. Jag har flyttat och jag har rest runt, så att jag har liksom rivit upp mina... Jag har kanske inte haft så mycket liksom nära tjejer, och jag tror att det är jätteviktigt att man har det. Och nu känner jag verkligen att jag har hittat min sister tribe liksom. Det låter jättecringe, men ja. Det tycker jag är jätteskönt, och jag har insett att man behöver det. Eller jag behöver det. Sen då vad jag är tacksam för. Och jag måste nog säga att jag är extremt tacksam för min nyfulla vän som jag åkte med till Spanien, för att hon är bara helt otrolig. Och jag är så tacksam över att hon har kommit in i mitt liv. Det är som en stora syster och en lilla syster på en och samma gång. Hon är bara helt otrolig, och om du tittar på det här så vill jag bara säga tack, och du är underbar, och jag är så tacksam för dig. Jag är också tacksam för att jag börjar känna att mitt liv just nu bara består av positiva och självmedvetna och helt otroliga människor. Liksom mindfulla relationerna som jag har i mitt liv just nu. Det känns väldigt skönt. Det känns mycket enklare och gladare. Så det är jag tacksam för. Jag är också väldigt tacksam för att jag har fått resa så mycket. Och att jag har fått upptänka så mycket och uppleva så mycket. Jag är tacksam för att du fortfarande tycker om mig fastän jag reser runt. Det är jag tacksam för. Ja, det är det som har hänt. Det är det jag har insett. Det är det jag är tacksam för. Jag är väldigt nyfiken på att veta hur eran marsmånad såg ut. Så att om ni vill dela med er så får ni gärna göra det här nere i kommentarerna. Och om ni gillar vad ni såg så får ni gärna lägga en like. Vill ni se mer av mig så får ni gärna trycka på subscribe. Det var allt för mig den här gången. Så att ni får ta hand om er. Och så ses vi i nästa video. Peace. Det var lite långt till att stänga av kameran idag. Aj, mina ben. Så.